Föreställ dig att vår regering skulle hantera vår offentliga infrastruktur, som gator och offentliga byggnader, på samma sätt som den hanterar vår digitala infrastruktur. Våra riksdagsledamöter skulle sitta i en hyreslokal där det inte vore tillåtet att rösta för striktare miljölagstiftning, eftersom ägaren, ett multinationellt bolag, inte tillät den typen av röstning i sina lokaler. Inte heller skulle företaget tillåta en utbyggnad med 500 sittplatser. Det innebär att en del av riksdagsledamöterna får stå utanför, på gatan. Och några kvarter bort rivs en helt ny idrottshall, bara 6 månader efter att den byggdes. Den ersätts av en exakt kopia, till hög kostnad. Och den enda skillnaden är att det nya byggbolaget också erbjuder street basket som tillägg. Under tiden, genom en dold bakdörr i stadshuset, blir dokument som innehåller känslig information om medborgarna stulna varje natt. Allt från bankdata till patientjournaler. Men ingen tillåts att göra något åt det. För att leta efter öppna bakdörrar och stänga dem skulle strida mot användaravtalet. Det här låter ju helt absurt. Men när det handlar om vår digitala infrastruktur, saker som programvara och applikationer som den offentliga sektorn använder varje dag, är den här jämförelsen ganska träffsäker. För mestadels upphandlar våra myndigheter proprietär programvara. Det betyder att massor av pengar går till licenser som bara gäller under en begränsad tid och inskränker våra rättigheter. Vi tillåts inte att använda vår infrastruktur på ett rimligt sätt. Eftersom källkoden till proprietär programvara vanligtvis är en affärshemlighet blir sökning efter säkerhetshål och avsiktliga bakdörrar extremt svår eller till och med olaglig. Men det behöver inte vara så här. Om all offentligt finansierad programvara vore fri och öppen källkod skulle vi kunna använda vår digitala infrastruktur till vad som helst och så länge vi ville. Vi skulle kunna uppgradera den, reparera den och bygga om den hur som helst för att anpassa den till våra behov. Eftersom källkoden i fri programvara är helt öppen innebär det att ritningen är läsbar för alla. Och sökning och stängning av säkerhetshål blir mycket lättare. Och om något användbart skapas digitalt kan vi inte bara återanvända lösningen över hela landet. Den kan distribueras var som helst, även internationellt. Ett utmärkt exempel på det är Fix My Street. Ursprungligen utvecklad i Storbritannien som en fri programvaruapp för att rapportera, se och diskutera problem med vägar som hål och andra skador. Den appen används nu över hela världen. Alla tjänar på det för att nya funktioner och förbättringar delas med alla. Om all vår programvara vore utvecklad så här, kunde vi sluta krångla med restriktiva licenser och börja tänka på var och hur programvara kan hjälpa oss. Vi skulle kunna koncentrera oss på att skapa ett bättre samhälle för alla. Om du tycker att morgondagens infrastruktur borde ligga i våra egna händer, hjälp oss genom att dela denna video. Och besök vår webbplats, publiccode.eu. Det är dags för oss att kräva. Skattebetalarnas pengar, skattebetalarnas kod.